Jag ska beräkna basen i den likbenta triangeln. och Då ser jag här att här får jag en rätvinklig triangel och där får jag en annan rätvinklig triangel. Och Båda de här rätvinkliga trianglarna är lika stora. Så den här längden kan jag kalla för B och den där längden kan jag kalla för B. Och Basen den är ju då två stycken B. Och Då har jag ett Pythagoras. som ger då att den här längden B i kvadrat adderat med 6,3 i kvadrat är lika med 15,2 i kvadrat. Jag subtraherar med 6,3 i kvadrat. Då får jag att B i kvadrat är lika med 15,2 i kvadrat. Minus 6,3 i kvadrat. Och För att få veta hur stor B är så tar jag roten ur. Så B är lika med roten ur det här. 15,2 i kvadrat minus 6,3 i kvadrat. Så B är ungefär lika med... Eller om vi har tur så blir det lika med någonting här. Vi tar och räknar. 15,2 i kvadrat minus 6,3. I kvadrat. Det där är 191,35. Och sen roten ur det då. Det är ungefär lika med 13,83.29. Så jag skriver det här då ungefär. Lika med 13,83. Och sen då basen. är Lika med två stycken B. Som är då. Ungefär lika med 2 gånger 13,83. Som är då ungefär lika med 13,83 gånger 2. 13,83 gånger 2. Det blir då 27,7. 27,7 meter. Och egentligen så ska det inte vara något ungefär lika med där. Utan där kan vi sätta likhetstecken. Så men där ungefär lika med 27,7 meter. Så svar. Basen är 27,7 meter lång.